Hej, välkommen till Börslunch på EFN.se. Rapportperioden är i full gång. Börsen handlas ungefär kring nollan och det är fredag. Det är det verkligen och vi har fantastiskt bra gäster med oss som vanligt och utlovar massa kvalitet. Och dessutom så har vi för tredje gången den här veckan en livslevande börs-vd med oss. Per Lindberg, Billerud Korsnäs, välkommen. Tack för det. Aktien är ner 2% knappt just nu. Hur skulle du vilja sammanfatta rapporten? Jag tycker den är rätt så bra faktiskt. Det är givet förutsättningarna. Vi har haft, det är ett scenario som är mid-cycle skulle jag vilja säga. Och givet det så tycker jag det är bra. Vi ligger på samma nivå som förra året, men som sagt, det kan man vara nöjd med. Vi ligger på en bra nivå. Smolket i rapporten var ju sodapannan. Ja. Hur stora är de här problemen för Custom Tube & Board? Ja, vi har ju haft problemet som vi har haft är att vi skjuter tillväxten framför oss. Och det är egentligen det som är problemet. Sodapannan i sig är tekniskt sett inga större problem. Så att den tillväxt som vi vill ha på 3-4% den får vi vänta med till nästa år. Ni gynnas av en svag krona. Du säger själv det verkar vara en hyfsad konjunktur. Hur ser du på framtiden? Ja, jag tycker det ser bra ut. Vi vet att marknaden är starka. Vi har bra positioner i våra segment. Vi har framförallt inom consumer board och väskekartong så har vi en bra position. Vi har bra relationer till kunderna. Vi har omförhandlat kontrakt vilket gör att vi ser väldigt bra ljust på framtiden. Christian, du hade också en fråga. Alltså, hur hanterar ni eller gör ni något särskilt då i denna situation när kronan är väldigt svag så att säga? Någon säljer ju uppenbarligen kronor. Hur hanterar ni det här läget? Alltså, vi gör väl inte något speciellt märkvärdigt just nu. Vi säkrar ju våra valutor 15 månader framåt när vi tycker det är lämpligt. Och det gör vi ju nu. Då. Sen gör vi ingenting. Vi tror ju att Sverige är ett bra produktionsland för skogsprodukter och förpackningar även framgent. Så att vi tittar ju på att investera i Sverige. Så att, jag tror i och för sig att svenska kronan kommer att stärkas framöver. Men jag tror inte att det har någon större påverkan på vår konkurrenskraft. Utan den ligger mycket i hur effektiva vi är och vilken kostnad vi har för fiber etc. i Sverige. Du pratar om att ni ska investera i Sverige. Ni ska ju bygga en ny kartongmaskin, troligtvis. Hur går de planerna? Ja, vi fortsätter med de planerna och vi ska ju fatta beslut i december. Så att vi är inte där än. Vi har inte fattat det beslutet. Men vi hoppas att vi ska kunna göra det. Och det bygger på naturligtvis en uppfattning om att marknaden finns där, att vi är rätt aktör att leverera till de här marknaderna och att vi därmed har rätt kostnadsbas. Och det tror vi på, så att vi hoppas att det kommer till stånd. Mattias, du hade också en fråga. Ja, jag var lite nyfiken på, du nämnde att ni hade omförhandlat några kontrakt. Och jag tänker, har det varit lättare eller svårare den här gången? Jag tycker nog att det har varit aningen lite svårare. Jag tror att det kan vara så att ute i kundled så är det lite tuffare. Kanske. Finns det? Inte volymsmässigt nödvändigtvis, men nya typer av konkurrenter. Va? Så att diskussionen har varit lite tuffare. Men vi har landat... Så har det varit en prispress, eller? Nej, vi kommenterar inte avtalen i sig. Då, så att, men vi har landat avtalen nu och vi är nöjda, definitivt. Va? Vi ser att marknaden finns där, förtroendet för oss som leverantör finns där och det är det viktiga. Mm. Du har varit på Billerud Korsnäs sedan 2005. Marknaden spekulerar att Carl-Henrik Sundström ska gå från Stora Enso till Ericsson. Spännande. Går du till Stora Enso? inte vad jag vet. Ska man vara orolig för att du lämnar? Sedan 2005 har du varit där. Ja, precis. Faktum är att jag var på Korsnäs före det. Så att jag har egentligen varit där sedan 2001. Det tycker jag inte man ska vara orolig för. Jag önskar dig fortsatt lycka till. Tack. Tack för att du kom. Tack. Ja, det är inte bara Billerud Korsnäs som rapporterar idag. Vi har en av periodens rapporttätaste dagar. Och till skillnad mot tidigare veckan så har det varit väldigt mycket negativa kursreaktioner idag. Nästan uteslutande. Vad säger ni? Är det någonting som sticker ut i dagens rapportflod? Vad säger du, Mattias? Nej, jag vet inte om det sticker ut i rapportfloden, men kursreaktionen på Assa sticker väl ut? Den sticker ut. Ja, hur var rapporten då? Nej, men den var väl ganska okej och själva efterfrågan i Kina, vad jag nu förstår, var ju lite bättre än väntat. Men sen var det en reservering då för Kina som stör bilden och liksom var lönsamheten egentligen är på den här marknaden. Och så. Men kursreaktionen är ju ganska kraftig. Verkligen. Christian, är det något du reagerar på?
Nej, jag reagerar precis som Mattias där på Astra. Det är klart att sen kan jag tycka att marknaden är ganska förlåtande mot Volvo, men det brukar den kanske vara också. Det är ju ett det var ju knappt, det var ner någon procent bara, i den här tabellen. Mm. Det var inte mycket. Nej. Du tycker den borde ha gått ner lite mer på hur siffrorna ser ut? Jag har ingen stark synpunkt på det, men jag menar, siffrorna såg väl inte jättespännande. Man måste nästan fundera lite på vad man väntar på liksom. Mm. Kanske. Ja, vi ska orderingången var ner, var det 36% i Nafta eller något sånt. Mm. Man är för förlåtande. Kanske. Mm. Vi ska titta på trenderna i marknaden i stort. Och då undrar man, vad talar för en fortsatt uppgång? Christian har med en del grafer. En har vi sett många gånger förut. Det är alltså spreaden mellan obligationer och aktier, egentligen, avkastningen man får på dem. Och vad är det som är så fel här? Ja, alltså, många är ju, som man träffar, både kunder och analytiker, är ju väldigt försiktiga för börsen. Och det kanske finns anledning till det, både historik och hur det ser ut. Samtidigt kan man ju konstatera att direktavkastningen nu på börsen, som du säger, är för första gången sedan 30-talet högre än på obligationer. Och det här är ju, så att säga, en paradox i sig. För direktavkastningen på börsen eller kupongen på aktier ska ju över tid vara stigande, medan obligationer ska vara... Det borde ju vara tvärtom, skulle man kunna argumentera. För om det inte är så att man tror att nivån på de här utdelningarna inte är hållbara, det vill säga att vinsterna ska falla. Och det måste man väl ta sig en funderare på i så fall, om vi är i en sån situation. Vinsterna har ju varit i fallande sen någon gång 2014, framförallt i USA och på vissa sektorer, framförallt energi. Då. Men nu ser vi ju att botten verkar vara nådd, och någonstans här, det här eller nästa kvartal, kommer vi väl att uppnå... Vi kan titta lite grann på vad som förväntas. För nu är det många som tror att det vänder. Mm. Vi ska titta lite grann hur det här har vi den, va? Mm. Och det ser ju ganska hyggligt ut här mot slutet. Ja, och då kan du säga så här, men det här är ju bara egentligen enkla jämförelsetal, så att säga. Det vill säga att vi får lättare, och det är det, så att säga, i viss mån. Men då tror man ju ändå inte att vinsterna ska falla, utan de ska vara minst stabila, kanske stigande. Och det känns som du sitter och vrider lite på det nu. Ja, men min roll här idag är ju att vara läsare. Jag är ju försiktig, jag har varit det sedan slutet på maj. Nej, men ett par synpunkter. Den första chartet där om räntor och direktavkastning. Det är mycket möjligt att marknaden kanske uppfattar räntorna som lite skruvade ändå, eller vill säga 100 eller 150 punkter fel på grund av QE. Men inte så mycket mer än så. Men sen är det väl ett frågetecken på den här tillväxten i kupongen då, på, eller vinsttillväxten. Det där chartet, det är ett optimistens argument. Jag förstår det, jag ser det. Andra derivatan blir liksom positiv härifrån. Problemet är att de där sträckade kurvorna kommer inte att hända, för att vi kommer att få en mycket flackare utveckling. Vi står inför 17 precis på samma sätt som vi stod inför 16 och 15 och 14 och allihopa, och räknar med 15% vinsttillväxt. Och det kommer inte bli, för det blir inte det i den här miljön, utan det kanske blir ett par procent, tror jag. Men det är ju tveklöst fortfarande, det vänder så. Men sen det andra argumentet börsmässigt emot just den där kurvan, tycker väl jag, att det är inte så att vi har haft en kollaps på börsen innan den där vändpunkten. För då hade jag köpt det. Vi har haft en svag börs eller en sidledes börs, det köper jag. Men den här kraftiga nedgången som vi såg innan vändpunkten då, brukar ju följas av betydligt svagare börser än den vi har haft. Så jag är lite försiktig med att använda den tumregeln. Jag är lite rädd för att använda den tumregeln. Men man ser ändå en indikation på vinstrevideringarna. Men grejen är så här, vinstrevideringarna, det är nu så har vi haft, det här året sticker ut, för det här året har varit extrema nedrevideringar. Så att det är såklart att någon gång slutar man revidera ner liksom det här eller nästa. Och det är därför vi har haft den här. Vi har inte haft så mycket vinstvarningar, för att man har reviderat ner estimaten. Då behöver man inte vinstvarna längre. Christian, det här är din graf. Du tycker att det här är positivt. Ja, men det ser det är rätt positivt ut. Och tittar vi på nästa graf också, så är vinstrevideringarna. Och det här är ju globalt. Då. Det här inkluderar ju Japan, som är ungefär 10% av marknaden. Och de är ner någonstans 20%, så exkluderar man Japan, som man brukar göra då när man exkluderar det som är sämst. Så är det faktiskt Europa och USA positivt.
och på plus. Och vilket ger ju en rätt intressant indikation. Så att säga. Och när du säger att andraderivatan har vänt, så ja, det har det. Men det är ju faktiskt så att vi är i en situation där vi även första derivatan håller på att vända. Mm. Jag har en annan bild, men jag vet inte riktigt vad den där grafen visar. Och jag tittar på median-EPS på kalenderåren 16 och 17, så har jag fortfarande att de sista månaderna trendar neråt, så att säga. Men du får ta med den nästa gång. Ja, jag vet, jag ska göra det. Men mitt huvudargument mot det här med revideringar, det är ju att, som sagt, 16 är ett extremt år. Kalenderåret 16 har tagits ner osedvanligt mycket. Så det är såklart att någon gång slutar man revidera ner, därför att kvartalen kommer och liksom... Redan Q2 var ju lite bättre än väntat, men det beror ju på att man hade tagit ner så hiskligt innan. Men vi kommer fortfarande ha jättenedrevideringar av 17 estimaten, tror jag. Men oavsett vad, jag menar, precis som du var inne på, börsen har ju inte kollapsat under tiden revideringarna har gått ner. Nej, den har inte varit jättestark heller. Men vad är det då som talar för att börsen ska gå upp nu när väl... Nej, men jag tror inte att börsen ska gå upp. Så du ska inte titta på mig. Men det blir lite spännande. Liksom. Okej, vi konstaterar då att nej, men vi ska inte äga obligationer, antar jag. För det är ju, de räntorna är ju extremt låga. Det är ju väldigt hög risk i det. Vi ska inte äga aktier. Nej, vi ska ligga i cash. Vi ska ligga i cash, och vi har en inflation på 2% någonstans globalt. Ja, det har vi. Mm. Och då förlorar vi 2% om året, och vi får 2% i kupong på aktier. Alltså, det är 4% diff bara där. Alltså... Jo, men absolut. Men det jag är rädd för, vad vi befinner oss i nu, jag tycker det känns som vi handlar i någon range, och det är liksom best case som vi hade det. Men worst case, som jag är rädd för, det är att vi får en korrigering. För folk är inte alls egentligen beredda att handla aktier på de här värderingsnivåerna vi har nu. Även fast räntan är låg. Så det är väl det jag är rädd för. Och skulle vi få en korrigering på 10 eller 20%, då framstår ju minus 2 som briljant. Mm. Så det är väl i ljuset av det man ska se min försiktighet. Man kan säga så här, på de här värderingsnivåerna, om man tittar på ett annat sånt där, de här Schiller-P-talen. Nu har jag inte med mig den grafen. Jag ska ta med lite grafen nästa gång. Men då historiskt sett så har det här inte varit något lysande tillfälle att gå in på börsen. Det har gett en ganska svag framtida avkastning på de här värderingsnivåerna. Men nu är det ju så här. Du var inne på att räntan kanske har drivit upp det här lite grann. Det andra som är viktiga är ju riskpremien. Och Christian hade en jättefin graf, men den var lite för avancerad för oss. Men den visade att riskpremien är nära all time high över nästan alla tillgångsslag. Och det är tydligen väldigt bra att riskpremien är hög, för att då får man den här grafen som visar att en hög riskpremie korrelerar med en bra börs. Ja, så att köpa tillgångar när riskpremien är hög på dem, då får man en bra avkastning över tid. Det är ju det, risk och avkastning är ju samma sak. Så att säga. Det är bara att ibland får man vänta på den. Och det är kanske det du säger då, att man ska invänta den här korrigeringen på 10-20% som kommer. Jag är inte bara säker på att den kommer, utan jag tror att när vi får en situation nästa år att vinsterna växer igen, även om de växer lite långsammare än marknadens analytiker, så att säga, som tenderar att vara ganska optimistiska, det håller jag med om. Och jag tror jag har en graf på det sen också, men vad som kan vara rimligt att förvänta sig. Men jag tror att riskpremien kommer komma i spel när vinsterna är stabila till växande. Ja. Nej, men jag har inte något bra motargument. Riskpremien ser hög ut på tillgångsslaget aktier. Jag håller med om det. Det har den i och för sig gjort hela vägen under den här återhämtningen, i takt med att räntorna har gått ner. Dagens intressantaste argument, det är nästan det enda, det är att högre räntor skulle vara bra för aktier. Vems argument var det? Christian, ja, vad tror du? Alla oroar sig ju för att när vi får lite högre ränta, då kommer aktierna falla tillbaka. Men här visar ju du att det korrelerar åt helt andra hållet. Får vi stigande räntor så är det bra. Historiskt sett, så att säga, stigande räntor från en låg nivå är positivt för risktillgångar, och aktier är en risktillgång. Det är ju inte positivt för obligationer, vilket gör att är man orolig för det, så är ju liksom obligationer en riktig no-no. Inte bra för fastigheter heller. Nej. Men jag, i det här är vi inte, här är vi inte oense. För utav alla saker som jag är orolig för, så är inte... Jag kan tänka mig att europeiska räntor... Låt oss säga att det skulle bli såna tapering som man har snackat om. Fast jag tror inte att det blir det. Men om det blir det, så kanske, då kan de gå upp 100 punkter. Och så där. Men det tror inte jag skulle vara någon grej.
Det är inte det som är problemet, tycker jag. Men är inte risken, du var inne på fastigheter. Jag skulle snarare säga så här, stigande räntor i den här miljön skulle nästan vara ett hälsotecken, tycker jag. Men jag träffade en massa fastighetsbolag i somras på den här fastighetsdagen. Och de berättar hur det här är den bästa av alla världar de är inne nu med låg räntemiljö och så vidare. Och så fick de fråga, men vad händer nu om räntorna höjs? Ah, då kommer det ännu bättre. Mm. För då är vi inne i en högkonjunktur. Mm. Är det inte lite grann att det spelar ingen roll? Fast det såg man ju de senaste två veckorna. Absolut. Så det kan ju de tycka, men det tycker ju inte marknaden. Så att det minsta tecken på att räntorna faktiskt gick upp, så gick ju fastighetsbolag väldigt dåligt. Så det får man ju ta sig en funderare på hur marknaden skulle tolka det, oavsett vad de säger. Jag kan väl förstå det argumentet, men... Ska vi ta Christians sista graf bara? För att... Ja, den gillar jag. Den sätter estimaten... Du får förklara det här. För det här är ISM, de här undre 50-54. ISM ja, det här visar ju bara på inköpschefsindex, vilken vinsttillväxt som tenderar att liksom vara, liksom korrelera med olika nivåer. Och då kan man ju säga att Mattias säger att vi förväntar oss alldeles för hög vinsttillväxt. Och det kan jag hålla med om, så att säga. Men lika så fullt så... Det ska inte vara minustecken. Nej, jag blev också lite... Det ska plus. Plus 6, plus 12, plus 17. Tack för det. Så att man kan väl säga att så som, om det står och går som det gör idag, så kan vi väl vänta oss en vinsttillväxt på ungefär 6%. Och klart blir det sämre än så. Men det är fortfarande plus istället för minus. Ja. Så då är vi tillbaka till kupongargumentet. Om vi har en kupong på 2% på börsen globalt i genomsnitt och som växer med 6%, alltså, det blir ju en helt bra business. Nu känner jag mig lite grann som Chris Wallace på Fox. Nu får du 2 minuter. Ja, men nu, det var en månad sen så var vi på 49,5 på ISM. Den här ISM ligger ju och slår kring 50-strecket, och så beror det på vilken månad. Och då skulle vi ha minus 3 enligt det där diagrammet. Så då, det tycker jag... Det blir lite så vackert väder. Ja, idag, ja. Ja, idag är glaset halvtomt. Idag är glaset halvtomt. Men slutsatsen är... Jag tror att ett par 3% är väl ett rimligt base case för vinsttillväxt. Du tror inte på börsen. Men då köper du nästan allting på börsen. Du verkar vara väldigt positiv. Är det framförallt cykliskt då? Där jag har ju precis som alla andra varit försiktig. Jag sitter bara och tittar på det här och inser... Varför ska man inte äga aktier i det här? Eller vad ska man äga istället då? Cash tycker jag inte är ett alternativ om man kan få en kupong på 2% som växer med 6% eller 3%. Säg 3. Nej, det går ner med 3. Så ta lite godis nu och så får ni komma överens om det här. Ta lite godis, det ska vi också göra. Trevlig helg.